Hej och välkomna. Jag ser att inspelningen rullar hos mig, men den där är den igång. Det här är alltså ett rundabordssamtal som arrangeras utav GEG Sweden. Och det kallas ju då Google Educator Group. Så att det är ju de här föreningarna som finns i, ja, i stort sett de flesta länder som är liksom användarcentrerad community. Men det jag tänkte nu inledningsvis bara kort göra, det är att sätta lite ramarna. Sen är tanken att vi ska diskutera. Så igen nu med teknik så är allt spännande. Om jag nu går så där, får ni se nästa bild? Yes, jag ser tummen upp. Och det är ju så att det är väldigt många fler än oss fyra som är på bild där som är med i GEG Sweden. Men det var i den här lilla gruppen som vi kom på den här idén. Att kanske diskutera och se vad som är lämpligt. Så vi kan väl göra en liten runda med de som står där till början, vilka det är. Så Anders, har vi med oss dig? Jajamensan. Hör du mig? Jag hör Vi dig. hör dig. Vem är du, Anders? Ja, vem är jag? Jag är före detta rektor. Jag var den som startade den här GEG Sweden-gruppen på uppmaningen av Google 2014 ungefär. Och sen fick chansen att nappa på Googles pitch där att vi skulle ha lite captains i gruppen. Så de fyra vi ser på bilden är captains. Kim är share captain och Isa är learn captain. Jonas är inspire captain och jag är empower captain. Lite sådär amerikanskt. Men det anammade vi. Det var därför vi började snacka om det här att nu kanske är det dags att vi gör något litet bidrag som är kvalitativt och når många. Suveränt. Och vem är du, Jonas? Jo, då är det ju så att precis som du sa, Inspire Captain, det betyder i mitt fall att försöka sprida idéer, tankar, saker till så många som möjligt. Och mycket har det blivit att försöka nätverka. Och bland annat så har vi gjort det genom att skapa olika små, vad ska man säga, webbserier där man kan se olika tips och delar. Men det som är mest spännande för mig, det är när vi får lärare som är ute på golvet att berätta hur man har löst saker och ting. Så att det är det som får mig igång. Men annars måste jag också säga att jag heter ju då Jonas Beckelin och jag jobbar då på IKT-enheten i Stockholms stad. Och där är jag då produktspecialist inom just Googles verktyg. Så att därför så passar det väldigt bra med min yrkesroll också. Så då bollar jag över till Isabelle. Och jag är learning captain och i teori vad jag ska göra är hjälpa så många som möjligt att vilja vara certifierad. Och därför jag har joinat mig med Inspire Captain Jonas och haft olika små korta presentationer som inte har varit nu för sistone för att det har varit lite för mycket för min del. Jag är före detta spansk-engelsk lärare, inte svenska som många har tänkt under många år. Och jobbar som projektledare i Studi. För att Google allt. Jag är Google Innovator och har två av mina mentees här idag. Och min coach är Anders och det är han som drog i mig i detta. Så det är jag och har vi Kim online också. Kim? Kanske inte. Jag fick mail av Kim. Han är nu också, han jobbar med mig nu på mitt företag. Och det var väldigt roligt. Jag skrattade väldigt mycket när jag fick hans mail. Men vad ska vi göra idag, Jonas? Jo, då ska jag gå till nästa lilla bild här och då vill jag ju dels bara säga så att från och med i år, så Anders nämnde ju det här att det var 2014, så att det var liksom 6 år och jag tror 6-årsdagen var kring januari, slut på januari. Men ändå så tänkte jag att det är bra att känna till att det har funnits ganska länge nu. Och jag vill också, jag gillar ju sådana här tekniklösningar och sånt och jag hoppas ni nu ser att det finns en sån här liten webblänk högst upp på presentationen. Och nu är ju de som är med i panelen säkert insatta i det här, men för er som lyssnar efterhand så kanske man undrar, vad är det här för någonting? Och det är ju alltså det som heter målgruppsverktyg.
Så att det är ett sätt att när man jobbar på distans med eleverna så kan man låta dem få ställa frågor. Och om ni då som ser det här gör det så ska jag ta och försöka demonstrera det i slutet för att se vilka frågor som har kommit in. Men Jonas, jag glömde en sak. Ska vi inte presentera resten av personer som är här? Mm, varför inte? Så vem vill prata? Vi går med en person som kommer från Google. Per, vill du presentera dig? Ja, det kan jag göra. Absolut. Vad kul att jag får vara med. Jag har träffat nästan alla som är alla i GEG har jag träffat. Men de flesta andra har jag träffat i ett annat sammanhang. Jag jobbar på Google for Education och sitter i Stockholm. Och är jätteglad över att få vara här och vara en del av det som händer med skolan just nu. Perfekt. Och sen har vi Anna-Lena Persson. Jag har bott i England så det är därför jag kan inte riktigt säga namn som inte är engelsk. Så Anna-Lena, vem är du? Anna-Lena? Nej, jo. Vi verkar inte kunna höra dig, Anna-Lena, så vi går vidare till Gunilla. Hej, Gunilla! Min menti, Gunilla. Hör hej, du mig? Hej, jag hör dig. Hör ni mig? Yes. Ja. Gunilla bor i Örebro, Gunilla Möller. Jag arbetar på ett företag som heter Advania just nu. Bakom mig har jag 22 år som lärare, IKT-pedagog. Ja, jag är ju certifierad både av pedagogcertifikationer, trainer och nu även, som Isabel sa, även innovator. Så det är bra. Perfekt. Och sen har vi Marianne Hultgren. Ja, hej. Hej Maria, vem är du? Hej, jag undervisar på gymnasieskola i Dals-Ed. Med på distans nu då. Det är jättespännande. Sen 2 veckor tillbaka så har vi slagit om och kör heldistans för våra gymnasieelever även på IM. Det gör vi, och jag fick en inbjudan av Anders till det här och det lät jättespännande. För att lära mig lite mer, såklart. Superduper. Och vi går till nästa, Martin Eskilsson. Vem är du, Martin? Ja, jag hoppas ni hör mig. Yes, loud and clear. Ja, jag fick inbjuden här av att vara med här av Anders. Och jag är lärare på Svenska skolan i Palma de Mallorca i Spanien. Och vi är ju en speciell sits här nere. Vi har haft distansundervisning på vår skola sen, ja, man börjar tappa räkningen nu. Vi är uppe i 3 eller 3,5 veckor här. Ja. Vi har distansundervisning från, ja, förskoleklass upp till hela vägen till gymnasiet. Det kommer bli superspännande att höra hur ni har löst det för sådana barn i sådana tidigare år. Vi kommer återkomma alldeles strax till dig. Och sist men inte minst har vi Raquel Särsjö. Hej Raquel. Raquel. Hon var här för 2 sekunder sedan. Hej, ser ni mig? Hör ni mig? Ja, vi hör dig. Ja, det är bra. Jag glömde slå på mikrofonen. Jobbar som just nu som IT-pedagog, men jag har varit mellanstadielärare i jättemånga år, säger inte ens hur många. Och jag är också Google Innovator och jobbar nu för att implementera digital pedagogisk kompetens och är jättenyfiken på vad detta blir. Så att, tack för att jag fick vara med. Tack för att du kom. Och Isabel är ju alltså min coach då. Ja, nej. Perfekt. Ska vi se? Nu ska vi... Jonas, nu kan du take it away. Nu har jag gjort min bit. Nej, men det var jättebra. Och för att saken är den att fokus på det här runda bordsamtalet, jag kan ta fram nästa bild här så ska ni få se. Det är ju så att vi har ju alla mer eller mindre hamnat i en situation där vi måste fundera kring fjärr- och distansundervisning.
Och i min verksamhet och de jag pratar med, då har man ofta trasslat runt där. Vad är fjärr och vad är distans och så vidare. Men målsättningen för att vi inte ska fastna i det, det är att vi betar av dem en frågeställning i taget. Och då säger vi att definitionen på fjärrundervisning, då handlar det om att man alltså är i samma tidsspann. Så att vi har det fokuset första diskussionsrundan. Och sen den andra diskussionsrundan, då blir det distansundervisning. Vilket fortfarande kan innebära fysiska träffar och allting. Men det är just det här att man inte är lika beroende av att följa kanske samma schema. Är det tydligt nog? Jag ser lite nickar och tumme upp och allt sånt där. Då är det, och det, där vet ni också nu att om ni har lagt till tillägget grid view, då ser man fler personer precis som jag gör. Och nu ser jag också att det börjar komma in tumme upp här med ett gäng. Precis som att det finns handuppräckning. Som ett litet tillägg som ligger i instruktionerna. Men då har vi också det här att runda bordsamtal. Det är ju tänkt så att det är allas idéer lika värda. Men det är svårt när man är många tillsammans. Och då var det förra veckan på torsdag så var jag med faktiskt Rakel som körde något som heter Anywhere School. Och jag hoppade ju nästan jämfota när jag fick se övningen med post-it-lappar. För att det är så vi ofta jobbar, att vi har idéer och vi vill säga saker och ting, men i ett online-möte blir det väldigt svårt. Så att jag fick lite tillåtelse av Per att knycka idén. Och det är egentligen så instruktionerna är, enkelt sagt. Att vi börjar först med att fylla i lappar. Och sen så blir det lite så tänkt att den som har skrivit en lapp får berätta det. Och så har vi små röda punkter. Jag kan faktiskt gå dit direkt här så att ni ser vad jag pratar om. Om ni inte har stegat det framåt. För det ska också vara viktigt här nu att se till att ni har länken till den här presentationen. Om inte annat kan jag lägga den i chatten här. Ska vi se att jag har här. Länken finns i kalenderhändelsen. Perfekt. Alltså den ligger som en bifogad fil där. Lägg den gärna i chatten också så är det mycket enklare. Ja. Jag har den här och så tar jag och klistrar in. För anledningen till att vi behöver ha, eller det är bra att ha den, det är att när man nu ska skriva de här rutorna så är det här en länk för att kunna redigera. Och vi måste ju alltid tänka nu för er som ser det här efterhand och även för oss nu som testar den här metoden. Så behöver man känna till det här att eftersom det är redigering och det är elever så gäller det att ha väldigt tydliga ordningsregler. Att man till exempel inte får skriva på samma lapp som någon annan, att man inte får ta bort andra saker. Och det vet vi nu att det här är ju mer, vi är alla vuxna, men tanken är att ni ska ta med de här idéerna ut till klassrummet sen. Så det är ett sätt och Anders visade mig en sån här inställning med delningen att man framförallt så kan man också säga att man inte får tillåta flera, alltså ibland kan man låta deltagaren lägga till ännu mer redigeringsbehöriga. Så det har vi stoppat och så har vi också stoppat från att ladda ner det för att det ska hamna någon annanstans. Så att där var den. Då ska vi se. Min tanke är nu att, och det är upp till oss, jag frågar Isabel, vad skulle du säga, tror vi en eller två minuter för att börja fylla på med utmaningar? Och då när vi säger utmaningar, då måste jag också bara säga att jag kan bara för att ge ett exempel. Så jag kom ifrån att vara gymnasielärare och normalt sett så har jag 32 elever ungefär i klassrummet. Och om jag på distansundervisningen ska gå runt till alla 32 och berätta för dem att det här är viktigt att du tänker på, det här är viktigt att du gör, då blir det liksom mindre än en minut per elev om det är en timmars lektion. Och det inser man att man blir också halvt schizofren, så att det funkar inte. Så att jag skulle ju fylla i min första lapp där, det är att jag behöver ju på något sätt kunna återkoppla till en grupp. Så att jag inte behöver gå till varje elev en i taget.
Och, men jag tycker, förlåt Jonas, jag tycker en timme att tänka på sin utmaning och en timme att syntetisera ner det. Så två minuter, minuter. Timmar, för spanjor är det timmar, men en minut var. Ja. Precis, nej men det är suveränt. Är alla med på det? Ja. En minut utmaningar att konstatera det och sen tänka på det och sen skriva det. Så två minuter allt om allt. Yes. Are you ready? Yes. Are you steady? Go! Ska jag också sätta in. Vi har en minut kvar. Isabella, skulle man skriva på en eller två? Ursäkta. Du kan skriva två eller tre. Men du har, två, du har 36 sekunder kvar. Ja. Och det är helt okej om man inte hinner få ner det på det så kan man när vi går runt och tittar på dem att man kommer på en under tiden så kan vi fylla i en ny lapp. Och då är tiden upp. Så skriv ner den sista. Perfekt. Då så Jonas. Nu kollar jag på att göra en liten uppdatering för det visar sig att i presentationsläget där så håller jag på att läsa in fortfarande. Men den hade inte uppdaterat texten. Ska vi se om den kommer tillbaka igen. Så, nu så. Ser ni. Perfekt. Och så har ni den framför er också. Så nu är det ju lite så här svårt med vem som har skrivit vad. Man kan ju gå in i historik och begära inloggning och saker om man vill att man ska göra det här med elever. Men igen så tror jag att det funkar bra här nu. Jag skrev de som ligger där till vänster med återkopplingen och så vidare. Så att det var ungefär det som jag berättade att för att effektivt kunna jobba i klassrummet så tror jag att man behöver fundera på antingen återkoppla grupp, låta eleverna bedöma varandras prestationer, självbedömning eller ha matriser. Så vem vill ta upp någon app de har skrivit? Jag har skrivit språksvårigheter som alla ni vet. Jag är inte riktigt svensk och det kan vara svårt för mig att kommunicera med mina elever. Lyckligtvis har jag alltid gjort det på engelska eller spanska. Men det kan vara det är lättare när man är i samma klassrum och man kan använda sig hela sin kropp. Men liksom det är inte den. Och jag tänker med många elever som kommer från andra länder som kanske har lite svårt att hänga med. Och speciellt när de har inte den stöd från föräldrarna som kanske kan hjälpa dem att komma dit. Och sen inkludering av alla elever. Vad händer med våra elever som behöver lite mer stöd? När du är inte där för att ge stöd. Vem ska ge dem den stöd som de skulle behöva? Det var mina två. Och sen kan vi säga Anna-Lena, nu säger jag dig. Sådär. Så kanske, vad har du skrivit? Jag har inte hunnit skriva något, men hör ni mig nu?
Yes! Yes! Apropå det där med att inte prata teknik, va? Jag håller med flera av de lapparna som redan står, så jag fick igång på min mikrofon istället. Då går vi till Gunilla, så du finns nästa i min sånt. Vad har du skrivit? Jo, jag har skrivit de här två lapparna. Ordna säkra provtillfällen och sen skydda elever och lärare från att filmas, fotas i Meet och delas på sociala medier. Jag är som sagt inte lärare, verksam lärare just nu, utan jag är bara till för att stötta lärare. Så det är de här två punkterna som jag har funderat en del på själv, som jag har fått till mig att det här kan bli ett bekymmer så, på distans. Superduper. Ska vi gå vidare till nästa person? Ska vi se... Marianne, vad har du skrivit? Jag skrev och chattade med elever, eller alla, det är ju kollegor också, på olika forum när man inte riktigt har bestämt någonting. Att nu använder vi bara det här, bara Meet eller bara chatt. Eller, det blir väldigt mycket, man missar någonting då och då, och då är det upprörda elever för de kommer inte in på länkar och vad finns det än och sådär. Och sen är det också att kollegiet inte är riktigt vana. Och då kan det vara så att någon kanske undervisar via mail. Skickar din uppgift till mig på mail. Så, ja. Och då blir det också en liten konflikt hos eleven. Att han gör si och du gör så. Det är ett litet bekymmer. Men det är ju så pass nya på det också. Så att det kanske löser sig. Om det fortsätter. När vi hittar formerna. Men ja, det förstår jag. Och då hoppar vi vidare till Martin. Martin? Jag känner mig som... nu! Ja. Perfekt. Vad är dina? Nej, men vad kul. Jag känner igen så mycket av det som ni sa precis. För det var mycket av det som vi har stött på de första veckorna med distansundervisning. Det här med olika forum och olika sätt att få alla lärare inkörda på samma... Det är liksom den första veckan så får man ägna mycket av det. Det jag skrev, det var längst upp till höger. Bedömning, blir det likvärdigt för alla elever? För olika lärare kommer hit med olika kunskaper om olika... Vi har en lärare som har kört distansundervisning på gymnasiet i flera år. Han är jättebra och han vet precis hur han bedömer och vilka verktyg han ska använda. Sen har vi de som är helt nybörjare på det här med Classroom överhuvudtaget. Det är väl det som jag ser. Många lärare frågar mig som är lite IT-ansvariga på skolan hur man gör, hur man bedömer. Jag sitter med ett gäng spanska lärare och de frågar mig hur ska vi göra. Och sen skriver jag längst ner till höger. Att på något sätt återupphålla, att hålla den här sociala och spontana kontakten med eleverna vid liv. Det där som gör att det skapas band mellan lärare och elever som skapar förtroende. Som jag sen kan använda när jag diskuterar bedömning och uppgifter med dem. Det var det jag skrev. Perfekt. Och då går vi vidare. Anders, har du skrivit någonting? Nej, faktiskt inte. Jag är mitt i kaoslogistikbas här på en parkering utanför Elganten i Uddevalla. Där vill alla bli. Okej, då går vi till Per. Har du skrivit någonting, Per? Ja, jag skrev jobba hemma som lärare med barn hemma. Det är en utmaning för många lärare. De sitter hemma och inte nog med att de måste hantera hela sin klass, men sen så har de egna barn att leva med. Hålla mötesdisciplin med unga elever. Det finns annorlunda utmaningar. Jag minns hur det var när jag jobbade som lärare i klassrummet. Att hålla ordning och reda i klassrummet är inte alltid lätt. Det är lättare på vissa sätt på distans och svårare på andra sätt. Så att det är en utmaning. Och sen så fånga elevers välmående. Alltså hur mår eleverna? När man träffar eleverna dagligen så har man en känsla. Man har möjligheten att se om någon är lite sänkt, om någon är glad, om någon är
väldigt ledsen. Och den möjlighet förändras nu när vi jobbar på distans. Så jag ser det som en utmaning också. Superduper. Och sen har vi Rakel. Rakel. Har du mute på fortfarande? Din mikrofon. Isabella och jag har samma läge varje gång. Är det Rakel eller Rakel? Jag heter Rakel. Jag vet inte om det heter Rakel, men Isabella och jag är det samma sak. Det är det spanska i mig, Rakel. Rakel är okej. Erika, Erika, Erika. Jag gillar dig, Isabella. Ja. Jag har skrivit här att hemförhållanden hos alla barn och elever är inte alltid så enkelt heller. Har man två föräldrar som jobbar hemma och så katt och hund och tre barn som alla ska ha online samtidigt synkront, så är det inte så självklart att man kan hålla fokus och vara fokuserad på just skoluppgifter på vad fröken säger. Så det är en utmaning att alla elever ska kunna få en lugn plats hemma. Perfekt. Så det ser ut som Anders har lyft, vad säger, räckt upp handen. Så då tycker jag han ska få prata lite. Ja, någonting jag möter ofta, dels i min miljö med min son som är 16 som distansundervisas från Lysekils kommun. Och sen även lite vad jag hör från Dals Ed också, av vissa. Att det är lite svårt det här med frånvaron och närvaron. Det kan bli väldigt knepiga beslut på när man får frånvaro. Och det stökar till det rätt mycket, för det går ju alltid sms till föräldrar. Då det kan bli, är det rätt? Var han borta när han var inne i chatten? Nej, det var du inte alls. Det är lite logistiskt problem. En del sätter ju på mikrofonen och att de är med och sen så lägger de sig och sover en stund. Så är det ju rent. Har jag erfarenhet av. Så det är väldigt vanligt, kan jag säga. Men hur går vi nu till vidare, Jonas? Nu har vi pratat om våra ordningar. Ska vi inte skriva in den grejen då, som Anders sa? Jag gjorde det. Jag skrev in Anders närvaro. Och saken är den att metoden nu, vi hade tänkt att vi ska försöka hålla oss till en timme, så att vi behöver inte vara stressade över att hinna med allt. Men det första steget i den här, det är att jag ser någon redan nu börja markera en av de här punkterna på sidan. Och då brukar man säga att man får tre stycken punkter. Och de här tre punkterna släpper man på den utmaningen man tycker att den här känns viktigast för just mig. Och jag kan berätta redan nu innan att det som ska hända när vi har släppt våra punkter, det är att vi sen flyttar över de som fått mest punkter till andra bladet, som är det här blåa. Och där ska vi då börja komma fram med lösningar. Så att jag tror för vår del, eftersom vi alla älskar att grotta ner oss, så tror jag vi börjar med en sån utmaning som vi väljer. Men som sagt, hur vi väljer det är att man flyttar sina punkter. Och max tre stycken. Om man vill ha en så tar man en. Du säger att egentligen skulle man ha en rolig pausmusik här nu. Det kan vi göra till nästa gång. Precis. Men jag inte min fråga musik. Om det är någon som kan någon bra sång som Imse Vimse Spinde. Det vill vi inte göra. Det kommer börja regna. Det vill vi inte ha med regn. Martin förstår mig. I Spanien säger vi att man sjunger väldigt dåligt. Då börjar regna liksom fem dagar efter. Som när ni dörrar spindlar här i Sverige. Så det är därför jag aldrig sjunger. Det kan man lätt lösa där med pausmusik på och förberett en liten Spotify-låt som ligger på paus och så. Lite hissmusik, va? Vi kommer att göra detta mera. Jag gillar detta, Jonas. Vi ska göra det oftare. Det känns som jag jobbar på television nu. Välkommen till Gig Swedens Television. Men Anders, bara en fråga. Om jag spelar upp ljud från min dator nu, det kommer väl inte ut i presentationen, eller gör det? Mm. Ja, alltså din mic in tar ju in allt som din mic in hör. Ja, just det. Okej.
I nästa pausen kan jag spela lite musik från min mobiltelefon. Då är jag som en riktig tonåring. Jag har en Google Home bakom mig här som jag kan ropa på. Men Anders, om jag bäddar in ljud i presentationen, kan jag inte få med dig, Mito? Jag kan inte svara på raka arm, jag måste pröva. Vi provar det nästa gång. I Teams kan man göra det, bara man ändrar ljudinställningarna. Kan du spela via Spotify? Men du kan ju inte spela upp direkt heller, tror jag. Det kan du göra via Zoom också, men kan du fräscha upp din sida, Jonas, så vi kan se vad punkterna har tagit vägen. Precis, och då ska vi göra sådär. Det var också nytt för mig att, för den ligger nu i ett annat fönster, så att det kanske är därför den också inte uppdateras förrän så att jag går till det fönstret. Okej. Okay. Ja, en sån, man måste faktiskt manuellt uppdatera den, det är bara så. Men jag tror också Google har fått väldigt mycket med detta, för att man har sett vilka utvecklingsområden Meets behov för att kunna vara en liksom superstor spelare för distansundervisning. Så det där är superbra att se. Så då ska vi se om jag räknar rätt, så verkar den som är högst uppe till höger, så står bedömning blir likvärdig för alla elever. Och då, för att det ska vara tydligt här nu, så det man kan göra med en sån här, det är att man kan lägga in, ska vi se hur jag gjorde det sist, jag gjorde en ram, alltså att man väljer att ha kontur runt den. Och det är ju det att när man tar bild, hur ska jag beskriva det? När ni vet att man kan ta och redigera bild. Och i den så ska det finnas. Nu går jag in och kikar själv. Men, så det är ett sätt som man kan välja en ram runt den. Men vi kommer ihåg det, alltså bedömning. Och då går jag till vår nästa bild. Som är... Ja, vad var du tänkt säga? Ska jag klistra in den i den fjärrundervisningslösningar? Det kan vi göra. Någonstans där nere i kanten, så att vi kommer ihåg att det var den det var. Nej, fel. För då igen, för att bara öva oss lite på metoden, så ser ni alltså i kanten att den första så var det att komma med utmaningar. Och nu så står det att vi ska hitta och skriva lösningar till den utmaningen, för vi valde en nu som fick flest röster. Och sen står det rösta på de som är värda att testas att arbeta vidare med. Så det är fritt fram igen nu att börja skriva i de blå lapparna. Okej, okay, och ska vi ge lite mer tid? Vi ger 3 minuter för detta. Och det är en låt. Jag ska hitta något. Kanske. Jag tror ni vill inte lyssna till min koreansk musik. Tror jag inte. Så jag ska försöka hitta någonting som ser mycket som ja, vi börjar 3 minuter. Jag frågar bara en sak för att den som skrev den, kan den bara dra det igen vad den tänkte bakom? Martin? Ja. Det är väldigt olika kunskap om lärarnas kunskap om att använda digitala verktyg för bedömning skiljer sig väldigt mycket. Så vissa lärare är helt nybörjare och vissa är experter. Och sen beroende på vilket ämne, det kan vara enklare eller svårare att utvärdera vissa ämnen på grund av ämnets karaktär. Eller vad det finns för digitala lösningar tillgängligt för det ämnet till exempel. Och hur kan då alla elever få en likvärd bedömning när de har så mycket olika typer av lärare som har så mycket olika typer av kunskaper och digitala verktyg som ser så olika ut? Så om man skulle, hur kan man ge likvärdig bedömning till våra elever när vi som pedagoger ligger med olika kunskap in i digital världen typ? Yes, perfekt. Så nu gör jag så här. Jag hittade en ganska bra låt, tycker jag. Det är 2 minuter och 30 sekunder. Är ni redo? Är ni färdiga? Yeah. Nu kör vi.
We're at the bank that you think we are. We've been in a transformation. You can still talk to us personally, 'cause we know what you need. We have updated every bank account with the best technology. Pay at your own pace with Clit. Paperless payments instantly. Let's get digital, digital. We're gonna be digital. Let's get into digital. Get your digital bank accounts. Bank account, get your digital bank account. Let's get digital, digital. We're gonna be digital. Let's get into digital, get your digital bank account. Bank account, get your digital bank account. We've been awesome, we've been good in doing our analog banking. But now it's time to digitalize, 'cause we know what you need. We're sure you'll easily manage pay direct, and scan to bank is groovy too. You gotta know what we're bringing out. The future's best for you. Let's get digital, digital. We're gonna be digital. Let's get into digital, digital, digital. Bank account, get your digital bank account. Let's get digital, digital. We're gonna be digital. Let's get into digital, get your digital bank account. Bank account, get your digital bank account. Okej, det var 2 minuter och en halv. Jag tycker vi ska göra en ny låt. Let's get digital, fjärrundervisning, Gig Sweden. Jag tycker Jonas, du ska sjunga i dem. Okej, allihopa. Vi fixar det tills nästa gång. Är det virtuellt karaoke vi pratar om här? Ja, alltså? Yeah, det ska vi göra. Då är det ju Per jag har som utmanare. Det kommer bli epic. Jag ska låtsas att jag inte hittade unmute-knappen här för att slippa sjunga karaoke igen. För alla tittare som inte var med så fick jag sjunga karaoke när vi genomförde den senaste Certified Innovator-utbildning i Stockholm. Och Jonas och Isabel bevittnade, och Rakel och Gunilla också bevittnade den fantastiska presentationen. Jag tror det finns en film någonstans flytande som vi kan... Det kommer nog in på din publik, tror jag. Så om ni söker more Per, can you'll find it. Men Jonas, ska vi uppdatera din sida igen? Yes. Hit och så tar vi en liten update. Superduper. Vi skojar lite om karaoke, men det är, man kan nämna det att vi gjorde det för att bevisa, eller för att prata om karaoke mindset, att man ska testa saker och våga, och man behöver inte ha så hög prestige. Och någonstans är det superrelevant för alla lärare nu som kanske känner sig osäkra och inte känner att de vet exakt hur de ska använda ett verktyg. Och det är fantastiskt att tänka på karaoke på det sättet, att testa. Ni blir bättre med desto mer ni övar. Och det är faktiskt inte hela världen om ni skulle testa ett verktyg och inte vet exakt hur den ska användas. Så att även karaoke mindset är relevant nu under distansundervisning och fjärrundervisningstiderna. Perfekt. Nu kan jag också säga så att ni som har installerat den här tillägget för att raise hand, eller nod som den heter, då kan ni se att Anders lyfter sin hand, men har man inte det tillägget, då ser man inte det. Och sen är det också så att vem som helst som är deltagare kan stoppa hans hand utan att den som leder mötet vet om det.
Så att det är bra att känna till om ni använder det tillägget. Men nu gör vi inte, utan nu låter vi Anders få berätta vad han vill säga. Nej, jag tänkte bara säga framför kamera till Marianne att det finns en sån YouTube-film där jag sjöng karaoke på samma tillfälle som Per. Som vi kan visa på den APT uppe på utsikten sen. Slut. Och Jonas och jag var där och sa det live också. Så vi har sett både Anders och Per sjunga live. Så vi har haft tur. Ja, okej. Okay. Hur ska vi göra detta? Jo, nu har vi kommit till det här att de här prickarna nu som vi sätter ut, det är rösta på de lösningarna som är värda att testas och arbetas vidare med. Så att det är det sista steget i den här arbetsprocessen. Man har alltså hittat utmaningen. Ska vi låta folk som har skrivit berätta lite ja, grann? Ja, det är nog bra. Precis, suveränt. Så vi kan börja här med besluta sig för gemensamma bedömningsmetoder. Vem har skrivit det? Det var min skånska. Varsågod. Ja. Besluta. Hej Martin. Det kan lätt bli så att alla lärare sitter på sin egen kammare lite och hittar. Och det kommer en lista med 20 stycken verktyg som är gratis helt plötsligt. Och en del sitter och bara gör Google-dokument. Och en del sitter och gör massa andra grejer. Och så kanske någon elev som har väldigt många olika lärare kommer råka, liksom, eller råka, kommer få sina bedömningstillfällen i olika verktyg och så vidare. Man kan bestämma sig inom arbetslaget till exempel, eller inom på skolan kanske, om det är en liten skola. Man tar ett steg i taget, liksom, så att alla eleverna känner till vad de håller på med på datorn. Superbra. Sen har vi Roadmap Workbook används för att stötta elever. Vem har skrivit den? Det var jag som skrev den. Och då var det så att jag sitter ju med kring många av de här programmen som Google kör. Och något som jag hade med mig när jag gick Innovator-programmet och som även deltagarna nu gör, det är att de jobbar hela tiden med att formulera. Vad behöver jag jobba med nu? Vad har jag för målsättning? Och så delade man det dokumentet med en coach eller en mentor. Och så tänkte jag att det är lite det som är, om man kan ha den dialogen med eleverna, att man faktiskt ser vad är det för målsättning, hur tänker jag uppnå det här? Och jag kan knyta ihop det med den här lappen som är snett neråt från den, med kunskapsmålen kan uppfyllas på olika sätt. Så att det kan man liksom kombinera det med att om de nu ska göra en poster eller göra en inspelning eller kanske göra ett textformat, så beskriver de hur tänker jag jobba med det här. Så att det var ungefär det var. Och den här i hörnet skrev också med att låta lärare samarbeta, och det är ju det här som vi har redan sagt, att istället för att en som känner sig osäker på hur man använder ett visst verktyg och någonting, sitter själv med det. Så om man gör en lektionsplanering tillsammans med någon som kanske kan berätta eller förklara något, så borde det bli lite lättare att uppnå den här likvärdigheten. Så det var dem. Superduper. Tydligt vad som förväntas av uppgiften och vad som bedöms. Vem har skrivit den? Ja, den har jag skrivit. Jag ser att det är lite samma som den snett nedanför också har skrivit. Jag som jobbar med yngre barn, så är det alltid väldigt, man måste vara otroligt tydlig vad det är man förväntar sig att få in, annars kan det bli väldigt skojigt. Men jag tänker att det gäller ju alla. Och sen hade jag också skrivit den högst upp bredvid med att om man är flera lärare som har tillgång till att samarbeta kring där eleverna lämnar in, så kan man ju titta på olika inlämningar tillsammans och komma överens om hur man ska bedöma olika. Perfekt, jag tror. Det är samma sak, då ska vi lära eleverna andra sättet, och vi tappade Jonas, så jag går till min presentation här. Hej, där är jag själv ensam. Det tuggar på. Och jag presenterar mitt skärm när det vill fungera.
Jag kan presentera om du vill. Yes, please. Okay. Min dator är väldigt ledsen med mig. Jonas är tillbaka. Inga problem. Jonas är tillbaka. Jonas, gör inte så. Då hade vi gett eleverna flera olika sätt att visa sitt lärande. Vem skrev den? Det var jag. Raquel? Yes. Och då tänker jag så här att det är ju så att det är inte bara några elever som har behov av särskilt stöd, utan det är ju egentligen typ alla elever. Och att man kanske ger olika sätt, att en del vill skriva en text i lugn och ro, en del vill tala in sin, en del vill göra en presentation, att man kanske öppnar upp för vad är det fokus, vad är det egentligen de ska lära sig, och sen ger lite variation på hur kan du få visa ditt lärande. Det tror jag är, en del vill göra det synkront, en del vill absolut inte göra det synkront. Men ändå ha fokus på vad är det vi ska bedöma. Perfekt. Sen har vi eleverna lämna in där flera lärare har tillgång till materialet och kan samarbeta. Ja, den har jag redan pratat om. Förlåt. Visa tydlighet vad som ska bedömas. Har man sett när man sätter en uppgift, har vi har diskuterat det lite grann. Låta de elever som är snabb och nått mål för uppgift lämna och låta den som har svarare vara kvar och visa. Vem har skrivit den? Att låta de elever som är snabb och nått mål att lämna in. Vem har skrivit den? Marianne. Ja, egentligen ingen sån bedömningsfråga, men ändå så tycker jag att det har fungerat, speciellt i en klass som där det är väldigt olika hur snabba eleverna är. Och när de har gjort färdigt sin uppgift och man tittar på att man har fått med sig i alla fall huvudsakliga målet och nått målet för den uppgiften, så kan man låta dem lämna mötet eller lektionen och koncentrera sig på de som har svårare, och det har fungerat fint tycker jag, för då har man mer tid åt dem, och det är en mycket större fördel än i klassrummet, för där kanske de inte ens vågar fråga om hjälp många gånger, utan det är en helt annan interaktion här tycker jag, att de vågar be om hjälp på ett annat sätt. Perfekt. Sen har vi utbilda lärare till en miniminivå kring bedömning. Det går lite grann med det som jag hade skrivit, PD of olika, professional development of olika verktyg. Men vem har skrivit utbilda lärare till en miniminivå kring bedömning? Det var jag som skrev det. Jag känner mest att det är viktigt att komma överens inom på arbetslagsnivå eller i skolnivå, vad är det vi ska göra? Hur tänker vi att man ska, vad är minimumnivån som man ska ha för att kunna göra bedömningar? Så att man är synkroniserat där. Och så det ska vara jämlikt till alla. Utbilda olika sätt att genomföra test och prov, till exempel skärminspelning och presentation. Vem har skrivit det? Det var jag, Gunilla. Det var du, Gunilla. Den går i linje med Martins första där som han skrev. Jag tänker så, om det är, jag förstår att slöjdlärare, idrottslärare, de som ska genomföra laborationer och sånt, och även då yrkeslinjer på gymnasiet har svårare med vissa sätt. Jag tänker att det borde vara olika också beroende på vilket ämne och stadie och så man har. Hur bedömningstillfällena ska se ut. Men vissa saker, precis som Martin var inne i, borde man kunna ha oavsett vilken årskurs man undervisar i, vilket ämne och så. Som till exempel då att man skärminspelar en Google-presentation som de sitter och arbetar med, samtidigt som man har elevernas ansikte i en liten ruta så att man ser att det är de som sitter framför datorn till exempel, eller vad man nu gör. Men att man kommer överens om några, sen förstår jag att det blir lite olika beroende på vilket ämne man har, men att man har, att man ger dem, för det är kanske inte alla som kan det. Jag förstår att det är precis som Per säger, att det går ju väldigt snabbt nu, och för de som ligger är mer obekväma med digitala verktyg så blir det jobbigare så. Och då är det bra att de har några tips om några grejer som de verkligen kan behärska och genomföra.
Perfekt. Vad en elev lämnar in gör det via Classroom övrig material. Vem har skrivit den? Den har jag skrivit. Och jag möter en del lärare som strugglar med grundlogistiken. Alltså det här, det kommer via mail eller någon delare på något annat sätt. Utan om vi kan drilla in det att vad man än lämnar in så finns det en liten funktion för övrigt material in i en uppgift. Så även om man har gjort en kopia till varje elev. Den är väldigt bra. Det ska jag bland annat lära Angereds folkhögskola imorgon. För mattelärarna har ett jätteproblem med elever som de vill ha in elevernas uträkningar som de har skrivit på papper. Och då tar eleverna foton där idag. Och har eleven Classroom-appen så är det bara att lägga till den som övrigt material. Än att lärarna ska behöva leta på massa olika ställen hur den kommer in. Perfekt. Och som sagt, min var lite grann med det som Per hade skrivit, att det är viktigt att man har en gemensam syn i vad man ska använda, hur man ska använda det och liksom kanske ge en lite smörgåsbord av olika verktyg som man kan använda för att göra bedömning som jämlik och använda sig av samma språk som man gör i klassrummet egentligen med sina elever. Okej, Jonas, nu som vi har gått igenom alla våra lösningar, vad gör vi nu? Precis, och jag ser redan att nu hugger vi de små röda prickarna. Och det som är igen, tre stycken prickar. När man gör det här som metod så får man ju välja lite hur man vill göra det. Vi som har varit med i några workshops med Google, då kan man ibland också göra en av de här prickarna lite större eller en annan färg. Och säga att man kanske får fem prickar, men sen så har man en som är superpricken. Och det gör att det underlättar, för att ibland kan det vara att det blir många prickar, framförallt om man är många deltagare. Så att då kan en sån här superprick göra att man kan välja en lösning som har flest superprickar. Så att, hur lång tid behöver vi på oss? Jag tror vi är nästan färdiga. Vi ger några sekunder till. Det är 6 minuter tills klockan 5 som vi har sagt vi skulle skjuta idag. Men jag tycker att kanske vi ska sätta, kanske göra någonting liknande nästa vecka. Eller nästa vecka. För att nu är vi alla hemma. Eller inte. Jag är hemma. Jag har inte sett en människa i nästan 3 veckor nästan. Lite grann som du, Martin. Perfekt. Så om du kunde uppdatera din sida, Jonas. Och alldeles strax kommer det komma upp. Perfekt. Så här om vi ser den som har 1, 2, 3, 4, 5, 6, det är utbildad lärare till en minimumnivå kring bedömning. Sen har vi 2 stycken som har 4 stycken pluppar, tydligen vad som förväntas av uppgiften och vad som döms. Och ger eleverna flera olika sätt att visa lärande. Och sen har vi en prick bara så vi kan säga att vi har 3 stycken finalister. Att steg 1 är att utbilda alla lärare till en minimumnivå kring bedömning digitalt. Steg 2 är att vara väldigt tydlig med eleverna vad som förväntas sig av uppgiften och vad som kommer att bedömas i de olika verktyg som vi har pratat om tidigare. Och sen också ge eleverna andra sätt, att vi är inte nu bundna till en klassrum, innebär att eleverna kan anpassa det till
till det bästa sättet de kan att visa sin kunskap. Så ger eleverna flera sätt än bara kanske det traditionella att visa sin kunskap. Och det är här det börjar bli roligt, tycker jag. Ja. Suveränt. Nu har vi bara några minuter kvar. Men jag tänkte lite så här att de här bilderna, nu ska vi se om jag får kurs framåt. Så i min presentation där så hoppar vi över nästa och sen så ska vi se om vi kommer till den här. För att det var så att jag var ett möte med Per och då bland annat så tror jag att det var den här som vi pratade om att den var på väg att översättas till svenska. Det är korrekt och idag det har blivit lite förseningar, så idag eller imorgon så släpps hela Teach from Home portalen till svenska. Men redan idag om man går in på edu.google.com så kan man välja på svenska och då har man hela covid-19 resurssidan, den finns redan på svenska. Och där finns det massa med resurser, alltså det finns otroligt många resurser om distansutbildning och det finns väldigt mycket av det som vi gör för att underlätta för lärare. Precis, och för att vara tydlig så är alltså den sliden vi har uppe nu, den går faktiskt till den här som är översatt nu. Och om jag går till nästa, den här är ju den som på engelska kallas för en hub. Och jag försökte översätta till något nav eller någonting, men det är precis som du säger att den är ännu på engelska. Men det är en ganska bra samling. Den är jättebra och den kommer att släppas på svenska. Så kolla på det under dagen eller imorgon. Precis. Så att, och sprid det, gärna, såklart. Precis. Så att nu är vi då 59, så att vi har de här avslutande orden. Och ett sätt att göra det på, igen, som jag har fått från alla möten med varit, det är att man kan återspegla det man tänker på med ett ord. Så bara var en ett varv runt, ett ord utifrån den här workshopen och den situationen som vi har pratat om med fjärrundervisning. Så Isabelle, du som är så bra att se någon ordning här på folk, du får gärna du får inleda, sen kan du lämna över ordet. Okej, okay. Jag kan börja med mitt. Mitt är limitless, möjligheter. Det är två ord, tre. Men limitless är mitt. Och sen går vi till dig, Anders. Varsågod, Anders. Vad säger du? Vad är ditt ord? Merlust. Merlust. Sen hoppar vi över till Anna-Lena. Håll ut. Sen har vi Gunilla. Interaktivt. Jonas? Jag tror har oberäknelighet. Ja. Marianne? Flexibilitet. Martin? Samarbete. Här? Transformation. Och Rakel? Hela tiden lärande. Perfekt. Och jag tror jag inte missat någon, i alla fall inte min lista. Vad säger du, Jonas? Hur avslutar vi dagen? Klockan 17.00. Precis, och jag ser redan nu att det kommer så fina applåder i vår Nod-applikation. Så att suveränt, och som sagt, vi kommer återkomma, för det här är ju mycket vi har testat. Vi har testat GridView, vi har testat en arbetsmetod. Vi har funderat mycket på, men syftet är precis det som vi har gjort. Att börja spåna hela lösningar, sprida lösningar och idéer. Så att jag skulle säga på återseende. Vi kommer snart med till inbjudan och kanske, liksom, kanske tills nästa gång inte bara diskutera några problem, men kanske det finns några bra goodiebags, någonting som ni som pedagoger har använt under det här fjärrundervisning som ni tycker absolut alla ska känna till. Till exempel detta med Nod och liksom att kunna se allas ansikte. Så kanske några andra saker vi kan liksom diskutera.
tills nästa gång vi ses. Martin räcker upp sin hand. Jag sa inte det, förlåt, jag har inte den. Yes, Martin. Den här jättefina presentationen som vi har i samarbetet nu och skapat, kommer den fyllas tillgänglig för att titta på för till exempel vår ledningsgrupp på skolan? Absolut, och jag ska kolla med Per, men vad jag vet så är väl det här material vi kan även sprida om folk vill ha med. Eller Rakel kanske vet. Jag vet. Pratar jag nu eller? Ja, jag hörde. Jag pratade både med de som är ansvariga här och sa dela, det här ska användas så att vi får dela det och föra det vidare. För vi ska dela allt som möjligt för att hjälpas åt nu i den här situationen. Så det är fritt. Helt rätt sagt av Rakel, och detsamma gäller hubben undervisa hemifrån. Rakel säger att den har nu kommit online på svenska. Så att om den finns på svenska får ni gärna dela den. Jag kan lägga länken där om du vill. Lägg länken, precis. Och jag vill också säga en sak till, och det är att påminna alla era kollegor att det har varit fantastiskt kul och intressant att se hur bra svensk skola har hanterat den här situationen. Och det är resultatet av ett arbete som har pågått under ganska många år. Och nu ser man att det bär frukt, så att vi på Google är superstolta över hur skolan har klarat den här krisen och finns till för att stötta genom att skapa den här typen av resurser. Och förstås genom att säkerställa att vår teknik fungerar så att lärarna ska kunna göra sitt jobb. Kan ni öppna den länken som jag la i chatten nu? Kan ni göra det, Jonas? Ja, du menar... Undervisa hemifrån i den svenska appen. Ja, precis. Men jag vill påpeka att det här är PDF-versionen. Så att, ja, men nej, du gör helt rätt i att visa den i allra högsta grad. Du gör helt rätt. Det är det vi vill att ni ska göra. Men det kommer en hemsida nu som kommer att släppas som översatt. Jag kan skicka länken till er när det är klar. Du kan väl kolla den i G-plus-gruppen också, Perla? Förlåt, vad sa du, Anders? Du kan väl posta den länken i G-plus-gruppen också? Jag kan se till att du har den så att du kan posta den. Men då så, vi avslutar för dagen. Det är en fantastiskt svårig dag. Som vanlig dag här i Malmö. Vi har sol. Och jag är glad för att mina barn är ute. Så de har tisdag. Perfekt. Tack så mycket för alla som kom. Tack för ni som tittade. Och vi ses igen snart. Ja, vi. Hej då. Tack så mycket. Hej då.